Här i havsnära Uddevalla kommun bor det 55 000 människor. Och oavsett vad du jobbar med på kommunen är vår främsta uppgift att skapa förutsättningar för god livskvalitet för kommunens invånare. Så här fungerar kommunen. När det är val i Sverige var fjärde år röstar Sveriges medborgare i kommunvalet. De röstar på olika partier som bildar kommunfullmäktige, som man kan säga är kommunens motsvarighet till riksdagen. Kommunfullmäktige är kommunens högst styrande organ och beslutar om budgeten. En stor intäkt till kommunen är kommunalskatten som betalas av kommuninvånarna. Kommunstyrelsen leder och samordnar arbetet med de uppsatta målen. Man kan alltså säga att kommunstyrelsen är kommunens motsvarighet till regeringen. Nämnderna ansvarar för specifika områden och det är kommunfullmäktige som bestämmer vilka nämnder som ska finnas och väljer ledamöter. Medarbetarna i kommunen är organiserade i 5 förvaltningar och det är medarbetarna som ser till så att viktiga samhällsfunktioner fungerar. I Uddevalla kommun jobbar 5 000 människor inom hela 275 antal yrken. Alla som bor här använder den välfärd som vi på kommunen bidrar med. Ta Elin och Peter som exempel. De bor nära havet med sina barn Emily och Marcus. Peter är sjuksköterska på Österängens äldreboende och på vägen till jobbet lämnar han dottern Emily på förskolan. Elin är planarkitekt och arbetar med det pågående centrumprojektet där hon ansvarar för att utveckla ett attraktivt centrum. Marcus går i skolan och avslutar skoldagen med lektion i matematik. Därefter cyklar han till fritidsklubben. Våra lärare ser till att barnen får den bästa utveckling varje dag. När familjen senare på kvällen träffas vid middagsbordet går samtalen kring helgens besök på kommunens Emmauslantgård som alla ser fram emot. Som du ser finns många olika verksamheter och uppdrag här i Uddevalla kommun. Och genom vår öppenhet, respekt och professionalitet skapar vi förutsättningar för liv, lust och läge.